teman-teman masih bengap ya. Poika baru bangun tidur. Sekarang lagi di rumahnya Po Ani. Ted ulang tahun yang kelima. Jadi dia nggak tahu nih Poika datang ke rumah Po Ani malam-malam. Jadi dia udah pagi. Dia belum tahu kalau Poika bangsa benih ada di sini. Nah sekarang ini dia lagi di ruang TV. Kita bikin kejutan yuk. Kayak apa? Bangsa benih masih tidur. Yaudah ya, kita langsung ke TKP aja. Jangan lupa di like, di share, di subscribe, terus nyalakan loncengnya di situ. Oke, cepok-cepok. Wah, ini lagi bikin kue tuh, kuenya buat Ted, bikin ke orang tahu. Ti, lu panggil tadi. Gue milamin dari sini. Ted, kanggo koma. Ted, Ucu, ush, 왜 이렇게 너희다? gimana? Dia, Iya. kommer Poika Inkram dah. Va? När kommer hon? När kommer det då? Ja? Hon trollar fram, puff, och så kommer hon. Ja. Bara hoppa från Västerås hit. Hopp! Och kommer jag. Nej, inte så. Nej. Det var i bilen. Okej, jag ville. Mobil ya. Kom. Vad lång du är. Hur lång är du nu? 100? Hur lång är du? Har du inte mätt än? Jag ser. Oj, 110! Wow! Jag skrev med min pappa jättemånga gånger. Jaså? Hur gjorde du då? Det är så här bara. Ah, Så här. okej. Vet du vad jag tittar på? Nej, vad är det? Ah, Pooh. Winnie the Pooh. Ja. Bra. Sen när tomten ska komma. Linus säger i sovrummet, ska vi pussa lite? Kom du? Ja, han också kommer innan. Ja. Han sover. Han sover. Hej hej! God morgon min älskade! God morgon, de var väldigt starkt ljus. Hai Ted. Kak Via bikin apa bana ya kak? Hinder bang, Enggak, bana bahasa Indonesia apa ya? rintang jalan. Rintangan jalan. Apa sih? Ya, jalanan lah. Tuh lagi main dia. Oh. Kom igen Ted, du klarar det! Yay! Yeah! Jag kan börja göra 10 gånger. Mhm. Jag kan börja göra 10 gånger. Oh. Ah. Oh ya, bravo. Sampai hari kan? Jag tycker att jag börjar där som. Sekarang Ika.
1 mal. Men vet ni? Men hallå! Men Ica, kan ni inte göra fler såna här? Fyra sån här. Ja. Jag vill ha... Yeah! Yay! Jag klarade! Nej, Ica kan inte. För man måste göra flera gånger. Vänta. Här Rickard. Va? Filma. Ja. Gustav-tur. Hallå, det finns en enda sista. Det finns en enda sista lilla. Okej. Låt mig lägga här. Här. Under. Lägga under där. Inte där. Nej, men Så det blir lite uppårsbacke så. Så. No I calls. Yeah. Nej, Carl kan inte klara det. Kom igen, Carl. Vad är det som är så konstigt? det är en sten under. Det fula Karl. Det känns så konstigt. Jag har den stenen. Ja. Får jag kolla? Där står jag bara. Hej. Oj, nej. Nej. Men jag börjar fortsätta. Jag sa jag för 3 gånger. Okej, jag fortsätter. Aha. Oh. Du förlorar. Ja, så är alla på klubbar. Ja, jag var bra. Ja, Nu har jag haft en barnsjukdom också. precis. Pottkoppar. Så är det när man jobbar med barn. Så är det när man jobbar med barn. Ja. Ini kue tartnya Ted, ada buah, ada muffins. Tuh. Pani bikin muffins. Lucu-lucu benar. Halloween muffins. Mantul. Jag trillade baklänges ett så de röntgade och tittade på det, men de kunde inte hitta någonting och sen testade de så att inte det hade varit Wow, ini apa yang digantung ini? Tuyul! Tuyul. Jag sa det kommer folk att säga efter. Oj. Och det gjorde det så att jag kontaktade... En trafikljus torta. Ja, du såg det. Berätta historien då. Jag har varit med att det är fortfarande ont. Vad tycker ni? Har ni gjort den tårtan själva? De tyckte nog att jag skulle ta den vanliga vägen via vårdcentralen som kan följa upp det sen. För det var ju inte akut längre. Jag har ingen feber, jag har inte något akut problem. Dessutom hade du sakta blivit lite bättre så, fast inte bra. Men det var förmodligen... Kata Kapia malu, nggak ada cananya dipakein celana sama Kapia tuh. Mina kalsonger. Mina kalsonger. Vi pratade om det. Jag gjorde första operationen ända fram till 2008-2009. När jag säger ganska mycket så menar jag... Si kakao. Dinaikin sampai ke atas. När det markeras så hårt att det gjorde ont från det började då tills det, jag kände att det la av. Super Mario, ja. Så. Stackars. Du är så gammal så du blir opererad direkt.
En kille som är 45 år, han får inte opereras. Nej, det var ju det läget jag var. Ljuset gör det. För då riskerar man att göra en gång till. Ja, Fina och det- blommor. jag vet, jag har blivit van. Ja, vi får se hur det går. Men jag, i ditt fall så skulle jag kan bara ge goda lovord för operationen och att det blir mycket bättre Ja. efter. Så att jag om det är någon hjälp så att säga, men det är min ärliga erfarenhet att det blir mycket bättre. Sen är det ju upp till dig då sen efteråt att du gör dig Pinata. gör saker som du Kom Dad! som passar dig då så att säga. Och för blir man stillasittande efteråt då blir det finns ju de som opererar sig. Ska vi sjunga för dig då? Kanske har svårt att Jag har inte kunnat mig. de blir ju Älskling, vi sjunger nu. det gäller ju att man rör på sig så att man bygger upp musklerna. Och det till mig sa de att det var ungefär 1 års konvalescens. Linus? 1 år där man får liksom röra på sig för att komma tillbaka. Liksom. Älskling, vi sjunger nu. Ja. Ja. Må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Fy fan, den lever för att den lever, hipp hipp. Hurra, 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 hurra! Yay! Grattis Ted! Ska vi ta bort ljusen och äta tårta? Ja. Visst är det. Nej, de smakar inte gott. De smakar inte gott. De smakar Ja. inte gott. Så, vi tar bort det. Vill du ta bort det så ska jag ta med det. Akta så du inte fick varm. Men de är inte så varma, jag tror. Ja, okej. So, potongannya mana, Di? Hah? Potongannya. Aha, just det. Dia motong. Det gör ni va? Alltså jag är nära bokstav. Vi höll ju på Är det trafikljus? och ökade. Kue apa ya? Lampu lalu lintas. Du får dela. Vilken färg vill du ha? Jag tar ju... Vad vill ni dricka? Rött. Det där är julgubb. Det är julgubbsmat. Ska vi ta liten då? Jag ska boxa han ner på kalsongerna. Jaså? Jag ska boxa han ner. Ja, det är så gott. Hurra! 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 Ja! Han kan ta ner. Hej! Hej! Vill du ha den andra tårtan också eller räcker det med den först? Ja. Jag kan inte orka så mycket. Inte hela den. Nej. Nej, det blir för mycket. Ta liken. Nej, inte där. Känns det så bra? Men det är okej då. Har du någon rekommendation på Man äter tårta med gaffel. Jag tar samma som Det är samma. Eller inte samma. Den andra var ju grästårta. Det finns ju sådana antiinflammatoriska medel. Alvedon kanske fungerar lite antiinflammatoriskt. Så Alvedon kan ju hjälpa. Men sen finns det en del andra också som kan hjälpa till. Det var väldigt Det kan, jag upplevde... Det är brownies. Jag känner igen precis vad du säger. Kanske du sa att Black det var Forest. flera dagar. Kan man ta en sån här också? Ja, det får man. Som det höll på ganska lång tid. Ofta... En öga. Nej. Nej, det är med skelett. En skelett. Pocong. Med pocong. Men man kan ju förkorta det lite. Hani, coba lihat bandonya. Jela, laba-laba batu. Så det kan vara tips. Ja, Man ska alltid vara lite pumpkin. Men det finns ju
det finns ju receptfria medel som man kan använda. Och jag tror, nu är inte jag någon expert på det här, men jag tror flera av de här vanliga värktabletterna är antikonvulsiva. Nej då! Ini Pani bikin Black Forest. Terus sama pumpkin torta. Pokoknya enak deh. Mantap. Åh! Varsågod. Och Linus också. Tack så mycket, Linus. Varsågod Ted. Ja, vi har inga papper hemma, bara julpapper kvar så den där. Åh, jättefin. Jag älskar jul. Tada! Det är så här. Vad säger man då? Tack så mycket. No problem. No problemos. Nu kan du åka till Mars. Nej, ska jag Jo. göra? Det här, kolla här, varje gång det flyger så kan du få en ny del till rymdskepp. Och sen när du blir 10 så kommer du kunna bygga ett rymdskepp bara till dig. Åka till Mars. Jag vill inte åka till Mars. Vill du inte? Ja, det kanske är. Oj, en till paket. Men den kan ligga. Ska jag lägga i mitten? Wow. Det blir som en trafik då. Jaha, det är en sån trafik, ja. Okej. Man måste ju vara i mitten. Fast det då ska ju rött vara där längst upp. För fan, glöm det här. Gillar du trafikljus mycket, Ted? Vem som kommer du då? Vill du öppna? Just det. Jag måste. Jättefint. Är det farsan eller? Ja, Oj, en till paket från pappa, mamma. Den är så som om. Ja, Jag slår pappa. Ja. betyder nästan samma sak som om. Spännande. Och vad är det för något? Jag är till bra om Jag en kan till. göra det. Här finns så här, kolla. Man måste inte ta i tejpen. Man kan stoppa in fingret i bra. Jo, det är ganska okej. När Rika låg på sjukhuset så var det just en märklig historia. Att mitt vänsterben hade då gjort ont i en veckas tid. Men jag hade inte tänkt så mycket. Det var inte... Hej! Oj. det kan man tävla med. Ja. Mm. Jag kan ha hela. Okej. Men vad som hände som var katastrofalt, det var ju att jag inte var mig. Så det uppmärksammade jag. Jag tänkte inte på det, det kändes som vanligt. Ja, precis. Jag gick från steg till garaget. Det är ju ett steg där. Jag tog ett ganska stort steg in och benen kvar mig inte utan jag bara föll ihop in i garaget och fick försöka med armarna och kravla mig upp. Titta, visa Ika. Visa Ika där. Visa Ika. Du får knappa. Visa. Du får Wow. trycka knapparna. Var är tryckknappen? Den där uppe. Nej, det är kontrollen. Det är Ja, jag kontrollen. var själv. Där uppe, där Jag uppe. ringde 1177 för att jag tänkte det här funkar ju inte. Jag var ju lite rädd också just för att jag var själv hemma på sjukhuset. Men vem är det från? Killar slog i huvudet i Läsa först. ett bord. Nej, ingen. Det är från Ika och Linus. Så att jag först så inte från tomten? Låda, det var väl Det är som om jag var en sax eller kniv. så att jag åtminstone kunde stödja mig mot kryckan då när jag går. Vad kan det vara? Nej men bakåtåt, vänt på det. Det är Ah, det går inte.
Och, Mamma, de är borta. de gjorde några grejer. Men de De hissade era. ingenting specifikt. Orkar inte mer nu. Utan jag fick Abbe då? istället för Han har ätit all fan också. Men det var, de kunde konstatera att det var ingenting väldigt Men i kaffe allvarligt, finns så det de kunde ändå. se då att beten var okej. Känslan i benen och de kunde också konstatera att det var inte något annat Ika lite busig. att det var i hjärnan så att säga. Utan, det gjorde ont. Det också, och att jag var skadad, det förstod de. Men då tycker du... Oj, varsågod. Och så om det var ledsen så hörde jag av dig igen. Lego. Och det gjorde jag då i onsdags. Så hörde jag av mig igen. Det hade varit skadad vad som hade gått sen dess. Det var ont i benen. Men jag hade fortsatt att väldigt ont när jag skulle gå på toaletten. Wow! Spindelmannen! Ja, just det. Spindelmannen på svenska. Vem var det? Jag tror det var från farsan. Oj, den är till från Karl, eller? Nu är det Gustav. Då, där vi ska reda ut vad som har hänt. Nu är massor med Mario nu då, eller? I ryggen som har varit illa. Ja, en Mario. Wow! Vis har fått en muskelbrott helt enkelt. Alltså att muskelfästet eller någonting har ställt till det. Men är du säker att det är kopp? Är det... Ja, jag ställer mig också tveksam till muskelbenen. Jag tror mest på att det är någonting i ryggen. Oj, en nyckel! Det är snart bara de två alternativen. Det är under. Aha, underlägg. En sån här får det ett extra liv av ju. Så nu har jag 2 liv. Och i båda fallen så är det ju så att... Jag sa ju. Wow! Den var med. Åh, du är typ Men kan lägga in Ja, absolut. Det var extremt så. i Den väskan ryggde ju och... inte hjärnan Kan du hänga den? utan det var ju... Jag kunde inte sitta på stolen. Jag nästan... Jag blev ju rädd. Jag försökte liksom. Men Vad säger han då? Tack så jag fick mycket. liksom bära upp det. Men... Varsågod! Älskling, han säger tack så mycket. Varsågod Ted. Ja. Får man ingen Men sen har de återhämtat sig. Det är inte så att jag har byggt upp stora muskler. Malam ini kita makan sup, roti bawang putih, terus ada sup apa ini Ani? Ayam. Sup ayam Kayak kentang dan wortel. dan wortel, Dengan ekstra bawang putih. ekstra bawang putih. Enak, Asam. aseman. Kalau lagi seneng main Mario. Antem kok ya. Oh iya nih. Spelar.